När kungen ute på sin årliga jakt slår man på stort. Under den 2 dagar långa jakten får det cirka 100 man starka jaktlaget chansen att tillsammans med hans majestät jaga på de kungliga jaktmarkerna som i år var i Dalarna. Och kungen själv verkade mycket nöjd över jaktlyckan. Ja, det är som sagt inte slut än, men det har ju 20 någonting jägare och hyfsat fördelat, så att ja, det är det som är jaktvärd, så vill man ju att alla ska ha för det första att kunna se djur i skogen. Och är det ännu roligare om alla har möjlighet att skjuta, men det är det klart. Det blir inte så kanske, men det har gått ganska bra. Av de andra medlemmarna i kungafamiljen är det prinsessa Madeleine och prins Carl Philip som har jaktlicens. Och på Expressens fråga om när kungen tar med sina blivande svärsöner ut på jakt blir det ett kort och rakt svar. Hörru du, det är en lång fråga. Måste skaffa några svärsöner först?